Välkommen in, Veronica Maggio på gitarr. Ackorden som vi kommer spela är A-moll. Det utgår från första bandet, sträng nummer 2. Och på andra bandet tar vi sträng 3 och 4. Sen tar vi G-ackordet. Börjar vi på andra bandet, sträng 5. Och på tredje bandet tar vi sträng 1 och 6. Sen har vi F-ackordet. Då tar vi långfingret och håller för första och andra strängen på första bandet. På andra bandet tar vi sträng 3. Och på fjärde bandet tar vi sträng 4 och 5. Och det är från femte bandet och neråt man spelar. Sen har vi C. Då utgår vi från hur vi håller för F. Då flyttar vi upp långfingret till sträng 4, ringfingret till sträng 5. Kvar på samma band. Börjar från introt.